De kommer då här ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått. Det är nummer 3, There Is No Limit, som öppnar kvickt långt ut i banan. Så kommer nummer 7, Faraday, och öppnar väldigt kvickt här för Oskar Ginman och är på väg att köra sig till täten. 7, Faraday leder då loppet fram där i andra spår nu. Nummer 5, Esposito, som kommer upp till 7, Faraday när vi har kommit ur svängen. Sedan är nummer 3, There Is No Limit. 5 Esposito är på väg att köra sig till täten. Vi kommer till 500 meter på 1.07,7 för 5 Esposito som nu leder när vi har 2 varv kvar till mål. 6 Pole Position hamnar då först i andra spår. Där bakom sedan 4 Kaxig In, 8 Tetrick Vanya. Tittar vi längre ner sedan så är det nummer 2 Hicko Explosive. Följd i sin rygg av 9 HC's Crazy Horse. Som finns som 5 i andra spår, 6 i andra spår, 10 Coca Holly. Där invändigt läge sedan längre ner som fjärde häst för ett Star Muscle. Följd av 11 Blue Boy Face som är 5 på innerspår, 6 invändigt, 12 Vanity Flair. Där har vi fältet som varvar på 1.12,2. Det är Timo Nurmo som tränar. Magnus A. Ljusi sitter i täten bakom 5 Esposito som har 1500 meter kvar till mål i detta uttagningslopp till Svensk Travderby. 6 Pole Position finns på utsidan i rygg på ledaren 7 Faraday. Sedan följer 4 Kaxig In där i andra spår, där bakom sedan 8 Tetrick Vanya, där bakom sedan 2 Hicko Explosive. Då stöter här via spåren 9 HC's Crazy Horse först i tredje. Ska luta här på slutvarvet alldeles strax. 1500 meter är passerade på 1.14,3. 2 i tredje spår, 10 Coca Holly. Men det är 5 Esposito som leder. Tillsammans med utvändiga 6 Pole Position jobbar vidare där i tredje, gör 9 HC's Crazy Horse för Daniel Wejersten. Har med sig släptåg nummer 10 Coca Holly. 7 Faraday är i rygg på ledaren. Sedan 2 i andra spår, 4 Kaxig In just nu instängd, 5 Esposito ute på långsidan. Pole Position nummer 6 finns på utsidan. 9 HC's Crazy Horse jobbar vidare där ute i tredje. Kommer till 2000 meter på 1.14,8 för nummer 5 Esposito som leder. Men det är 6 Pole Position som finns utvändigt. 7 Faraday finns utan lucka där bakom. 2 i tredje spår nummer 10 Coca Holly. 5 Esposito leder. 6 Pole Position jobbar vidare där ute i spåren. Nummer 9 HC's Crazy Horse. Där bakom strax till anfall i fjärde spår. Nummer 10 Coca Holly. På väg in på upploppet kommer nummer 5 Esposito. Men då kommer på bred front. Där kommer HC's Crazy Horse. En bit ut i banan. Pole Position finns där. Längst ut. Nu kommer flygandes 10 Coca Holly. Det är nummer 10 Coca Holly. Långt ut i banan som går snabbast här den sista biten. 10 Coca Holly. Diskvalificerad nummer 11, Blue Boy Face.